Elddonet. Det kom en soldat marscherande på landsvägen. Ett, två, ett, två. Han hade sin ryggsäck på ryggen och en sabel vid sidan för att han hade varit ute i krig och nu så skulle han hem. Så mötte han en gammal häxa på landsvägen. Hon var så ful och hennes underläpp hängde ända ner på bröstet på henne. God afton, soldat, sa hon. En sån fin sabel och stor ryggsäck du har. Ja, du är en riktig soldat. Nu ska du få så mycket pengar du vill ha. Tack ska du ha, din gamla häxa, sa soldaten. Kan du se det stora trädet? Sa häxan och pekade på ett träd som stod vid sidan om dem. Det är alldeles ihåligt inuti. Klättra upp i toppen så ser du ett hål som du kan glida ner igenom så att du kommer långt ner i trädet. Och jag ska binda ett rep om livet på dig så att jag kan hissa upp dig igen när du ropar på mig. Vad ska jag göra nere i trädet? Frågade soldaten. Hämta pengar, svarade häxan. Du ska veta att när du kommer ner på botten av trädet så står du i en stor gång. Det är alldeles ljust för där brinner över 100 lampor. Så ser du 3 dörrar. Du kan låsa upp den för nyckeln så nycklarna till dörrarna de sitter i. Och så om du går in i det första rummet så ser du en stor kista mitt på golvet. Och ovanpå den kistan så sitter en hund. Han har ögon så stora som tekoppar. Men det ska du inte bry dig om. Jag ger dig mitt blårutiga förkläde som du kan bry ut på golvet. Och så ska du gå så fort du kan och ta hunden och så sätter du honom på mitt förkläde. Lås upp kistan och så tar du så mycket pengar du vill ha. De är allesammans gjorda av koppar. Men om du hellre vill ha silver så ska du gå in i nästa rum. Där sitter en hund som har ögon så att de är så stora som kvarnhjul. Men det ska du inte bry dig om. Sätt honom på mitt blårutiga förkläde, lås upp kistan och så tar du av pengarna. Vill du däremot ha guld så kan du också få det och det är så mycket du kan bära om du går in i tredje rummet. Men hunden som sitter på penningkistan där, han har 2 ögon, vart och ett så stort som ett kyrktorn. Det är en riktig hund, det kan du tro. Men det ska du inte bry dig om. Sätt honom bara på mitt förkläde så gör han det ingenting. Och så tar du kistan så mycket guld du vill.